Hejsan, Anna Maria Lindqvist Arve heter jag. Jag befinner mig på Mälardalens högskola i Eskilstuna och jag har tagit del av några studerande ungdomar här och vet vad de tycker om facket. De är inte så jätteinsatta faktiskt, tyvärr. Jag tycker att unionen och verksamheten borde befinna sig här på plats och informera. Denna rapport utgör del av beslutsunderlaget för unionens kongress 2011 rörande frågan om fortsatt inriktning för studerandeverksamheten. Bakgrunden är ett antal motioner om att driva studerandeverksamheten i egen regi. När vi har analyserat verksamheten och dess förutsättningar så har vi kunnat dela in våra slutsatser i två delar. 1. För- och nackdelar med att driva studerandeverksamheten genom TRIA, vilket är en fråga för kongressen att ta ställning till. 2. Förbättringsområden oavsett organisationsform, vilket är en fråga för unionens och TRIAs ledning. Det kan noteras att man redan idag arbetar med flera av dessa förbättringsområden. Samtidigt kan också konstateras att valet av organisationsform i sig inte löser dessa utmaningar, men kan påverka möjligheten att driva verksamheten på ett ändamålsenligt och resurseffektivt sätt. Jag heter Shanaka. Shanaka, var kommer du ifrån? Jag är från Stockholm ursprungligen. Men jag har flyttat till Eskilstuna för att studera här på Mälardalens högskola som till sjuksköterska faktiskt. Vad var det som lockade dig just hit? Det var väl, jag är från Stockholm och jag tycker om så här, mindre ort för att det är inte så lika mycket stress som i Stockholm och så. Plus att det är en jättefin skola här och Eskilstuna är en fin stad faktiskt. Hur många år kvar har du? Jag är inne på andra terminen så jag har 4 terminer kvar. Vi pratar ju ganska mycket, jag driver lite så här fackliga frågor och vi pratar om studerandeverksamhet. Vad vet du om fackligt verksamhet? Inte så jättemycket faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Har du hört någonting om facket överhuvudtaget? Ja, när det gäller inom arbetsmiljön så har jag hört lite grann faktiskt. Varför är det bra att gå med i facket överhuvudtaget? Vad jag har hört och så underlättar det ifall man får lite problem och sådana saker med arbetsgivaren till exempel. Då kan man vända sig till facket som hjälper dig. Alltså, har du fått information här på högskolan när det gäller fackliga frågor? Nej, inte just när det gäller sådana saker, nej tyvärr. Vad förväntar du dig av ditt karriär? Tänkte du att du ska få jobb snart? Eller? Du menar sjuksköterska, det är inte så många redan, eller? Jo, det är väl. Men jag tror det är ganska många, man behöver ganska många sjuksköterskor. Så jag tror det finns gott om jobb inom vården. Så att. Jag heter Rebecka Karlsson. Rebecka, vad var det som lockade dig hit i Eskilstuna? Det var sjuksköterskeutbildningen som jag pluggade första terminen. Vad har du för bakgrund? Var bor du någonstans? Jag bor i Katrineholm utanför. Så var är utbildad undersköterska. Så tänkte jag skulle vidareutbilda mig. Vad tycker du om Eskilstuna? Jag tycker det är en mysig stad. Trevligt, jag har fått en bra uppfattning. Vad brukar du göra när du är här i Eskilstuna? Ja, vad brukar vi? Ja, jag är mestadels, jag bor ju fortfarande kvar i Katrineholm. Men så är jag mestadels här när vi studerar och så, men det har varit träffa klasskompisar och sådär. Hur pass insatta är ni här på högskolan när det gäller fackliga frågor? Ja, inte alls egentligen. Vet du vad unionen är för något? Jag har hört om det, men jag kan inte prata om det så. Ja, vad vet du om dem? Ja, vad vet jag om dem? Nu vart jag nervös. Nej, jag vet faktiskt inte. Okay. Men fackligt överhuvudtaget, vet du vad den går ut på? Varför är det bra att gå med i facket? De hjälper till när det ställer, när man har frågor och sånt. Om det är något som kanske man vill ha hjälp med och sådär. Nathalie Wester. Vad gör du här, Nathalie? Jag pluggar till sjuksköterska första terminen. Är du bosatt här i Eskilstuna? Nej, jag bor i Katrineholm. Vad var det som lockade dig hit förutom yrke? Alltså det var nog för mestadels yrket faktiskt att plugga här. Ja. Vet du någonting om facket? Ingenting alls faktiskt. Dina föräldrar vet inte, de är inte med i facket överhuvudtaget. Det vet jag faktiskt inte, men det tror jag. Fast jag har inte varit så insatt i det där. Har jag inte. Så du vet inte vad unioner eller någon annan står för? Nej, det vet jag inte.